Rast 2, Tutt Radio. Vi hade ju valt att så jag inte här till det. Nej, de har väl dumna för alltid man tar möjliga. Man släpper så det är allt. Spännande. Ja. Spännande. Alla utfordringar är goda. Man växer uppgåvan. Jag säger han där så där men jag kan se han. Ja, jag ska bara uppleva Doimon från toppen och det är nog för mig. Jag vet jag Doimon för och Det är du. ja, jag glömmer jag att komma på toppen då. Det här måste jag se. Det Kan det särskilt vi har tagit någon Doimon? jag vet inte. Det tycker så ofta man är möjligt att komma till det och när man bor i norra Fjärsjöisen och det men allt de väl har visat där kanske man watchar där. Så fri. Ja, vad lämnar du på tunn ikvi? Nej, jag kan inte. Ja, hur Axta punkter. Björn, kom upp. Ska fara? Hettlig ner den hålen. Ja, så prøver jeg nå for tre. Ja. Det står på en väg. Hej. Nej, nu tar vi resten. Allvarlig. Alla får nio vi har fått. Kan det gå? Eller kvar? Ådna fedrar vond och sär, tog häva vid hänna allt och kär. Och hundrar av det sagnar folk det, när fedron ber. Vill vilja gå
halde tar man kommer ut och i Lutteldömen så är synd att man inte ska förstå att utan att vita lite synd om sövna. Sövan är inte så fruktansvärt lång och jag inte tjia dig om så eller långt vi fortälja när jag om sövna. Det allar första och man höjer om Lutteldömen det är i föringasöve. Och i föringasöve höjer Lutteldömen i 2 resor. Jag tycker vi att alla tycker känna sövna om brästor och beinor där tar var i Lutteldömen häste efter skorseje och tar var i alloppnor av haukrum med Tronte Göte och Svinebjatna. Det är nog det allra första händelsen när man höjer näka som helst sövböckerna om Lutteldömen. Nästa färnar är eisne och i föringatøyende då höjer om att Sigmund Brästorsson är efter skorseje och i Lutteldömen. Han blev somlai som fedrarna till honom och alloppen av Tronte Göte. Sigmund har varit nog ett center meira raskor en tar ska vara eller snoon. Det är när sådana kommer av ötne. Det är en sån somlai så att ta båtarna till Tronte Göte visser av ötne. Så låt sig Tronte måste bränna bål för att få hjälp att släppa av Lutteldömen natt. Det här hände heter omlai 25 år i mittlon hesa på hentingarna och tillföra fram omlai år 1000. Så höjde man inte och i sövböckerna atter om Lutteldömen för hon tar ganska 600 år atter. Ja. Och det är ju 1504 då finner man i fota rockskapen för det som brukar Lutteldömen. Karo Franter och dömena byggvar för en stund. Anker tar vi till löjena väster i hav, andra kvart till Grönlands, alla löjena över till amerikanska Mejlandet och loftrustskipan lov och sikriga tog jag att mått mycket hatrust inte la sår via sårnar och pumpa i laktenar norr i Grönlandsfjörden, ettla norr i mittlen okkon och frantenar i utnorre, platt och vida lättja av stor klinkrena, stor syskolor, så tatt upp under Västmannautjönar som gör det. Allt efter ratchen tog vi såra ettla dömnafjör avväges. Ta i lilla dömon slärde in och radarskärmen visste vi att detta om stutta stund var söjnasta landkänningen är en norrhavet la vi uppe och i alla ratter. Självt om vi vita att lilla dömon inte var till och att höjaren av måttne är yngre än skaparna sövan och ett såna gåsfjall så var de kvarja för en goda sjön för egen lika mycket gås löjgenten i annars våre. Bermele regn, orkan, etla sylvetne. Ein skanse, omgyrtur av ujon og vakkande jolve, sjårøkje som breste så høgt av loft, og kramaie som kvitar kløver inn i sjånaringen, at tøyer dra altan opp og nye ved kletten, som bogeren og en sovande døyre. Visste man ikke betur, kunde leia god i hatt være så katt inn dagen, ta i han sauna i vattnene under himmelen og en sted, så løs at Torlande kom undan, at han eika vagant, släppte jag en grådrik ur läggvannen för jag geva hemsens stora stadfröjningen och ett endaligt facettom hos i hotätjes symmetri skall skiljas. En avse av vår väggvaxen cylindare. Lutla dömon. Nu tar Bjerkavsen, hvordan føles det å være ute i Lutteldömen der? Det føles så väl det är en gammal drömmare, det är nog en drömmare som alla föringar kan gå via släppa ut Lutteldömen och det är inte varit sälja lätt att komma här till. Så ta och i Karlbenga ringt och spurte mig om jag vill inte halva en röv och en fattabond gör det så tog det man inte en sekund att områda mig och säger faktiskt ja på en väg. Och det är ett fantastiskt upplevelse att sucha gossi och imiskar förjar är och så är som säger Jan så halvtid att det ligger öliga next story potential i förjen sälja som förmanland och östen som förmanland chauffören en vi där var ju kom färdom framåt.
Ja.